Där ja. Vänta. Okej. Okay. Använd den nu. Hej och välkomna. Idag körde, eller igår körde jag och Korean och Robin och Kristoffer. Vi vann 3 kills i rad. Vi skjuter 8 kills totalt på alla de 3 gamesen. Och det var ju tidig morgon så de här grabbarna var lite trötta men de hängde med ändå. Och det är shoutout till dem, de är större nere i beskrivningen. Gå in och titta på dem. Och så tack så mycket. Så nu pushar vi. Chop chop! Okej. Okay. Chop chop Korean. Ja, på sista här. Jag vet att vi kommer klippa detta game. Ja. En är låg. Ska jag pusha på istället? Nu har jag du, pusha vet jag inte nu. Jag är ganska låg. Nej, okej. Vi kan testa. Kämpa när jag kommer. Snyggt. Jag fick 5. 7-5? Ja. Vad fick du till? Jag fick 3 kills. Jag fick 21 kills samlat. 21 kills samlat. Jag tror shotgun han. Ja, jag tror det. Det är väl bra? Ja, det är bra. Nej, det är också det jag droppar min shotgun. Jag bara... Nej, Korean, vad har vi på attack? Vad händer? Han har 10 öppet, knockat 20. Korean, jag okay. Och Kristoffer inte kommer. Okej. Då kan du bygga. Jag har inget mer material. Jag har inte så mycket, men... Jag har inget shot där med min digel, det var den jag har. Vad är jag går Jag kan 50. Jag följer efter Korean. Jag kommer. Också. Oh, han headshot på 150. Åh, han är vit. Så himla vit, Robin.
Den är ovanför det, okej, explor. Ja. Högst upp. Han har droppat ner på det. Hej, snygg. Jag tänkte fel någonting, gubben. Ja. Jag får chans. Det är de också in. Pusha. Jag tar bort från sand. Vilken bil? Vi vinner två på raken. Ja, såklart. Spik. Pappa, vi vinner två på raken. Var som landar? Folk här. Det är... Jag är bit. Två stycken här, tror jag. Jag är bit. Nej, va? Ja, mitt kort sen. Han är trappig nu. Ja, mitt kort. Åh. De har heavy snipers där nere, längs med. Det var det är två stycken här med mig, en låg. Jag tror att det är en expo. Har du large spikes så kan du kutta på det. Nej, ingen large spikes. Jag har en kort också. Ja. Det var där lite. Jag kan bara gå fri. Jag kommer. Jag är på alla döda. Men det är ju där nere, mitt kort är. Ja. Jag har lagt spel. Jag tackar med trappen. Jag tar lagt spel ner på hans kota då. Ja, vi gör det. Jag knockar han. Han är... Dem. Jag måste bara gilla. Jag har 26 värden. Jag har camper. Va? Han har lite sånt. Jag har två camper. Smash. Någon droppar lite ammo. Bitcoin har mitt. Och sen är två här borta. Vi ser man då så sånt. Här, jag kör på min läkare. Här, jag kämpar igen. Just det, kom hit. Där är mitt slash. Vänta, jag vill också slash. Här, jag tar två för min kärlek. Lyckas, kommer du? Ja. Vi väntar. Okej, använd den nu.
Jag står klipp. Jag tickar på honom. Han bygger upp. Han som du dödade med, när jag kör workout, det måste jag inte gå. Han dödade vid också. Bara två kvar. Vi kan få ett enkelt samlag tror jag. Vi måste lära av. Grejen är vart de är någonstans. Vi måste sitta typ i huset där vi har byggt oss. Jo. Alla har fullt AP. Kan jag launcha? Ja. Vi har ingen skybase. Jag bara skjuter sönder grejerna och så. Ja, gör det. Ja. Eller kan man gå i våra bygge? Så här gömma sig. Är det ja, de är bort. Ja. Ja, de är inne i huset där. En boll. Marka. Här är en boll där. Vad är en till? Ja, det får du. Vad är han? Stack med bollen. Allt är klart här. Vad är det? Jag ska försöka ta honom. Hur många kills har ni? Ja, eller 4. Nio. Stina 6, 31. Jag fick 31, vad är han kollade? Det är folk här. Ah, han sprang iväg med shadowbomb. Han knockar. Men det är folk. Springa, pushar. Mm, gå och ta dem. Jag tar han sista. Sådär. Nej. Okej. Okay. Ska vi gå till loot lake eller nåt? Alla kom till mig, vi tar slash. Ja. Kom Korea. Vi alla är här nu. Fullt uppe. Haha.
Anna fick HP. Aj, bra spelat. Ja. Han har kört ganska gott, jag har bara 9 stycken. Ja, jag har. Nej, det är lugnt, tack. Nej, jag har 1000. Nej, jag tror det. Han har heavy sniper där uppe som är ett mark. Ja. Jag har 3 launch, jag droppar en här. Ja. Jag droppar en till här om någon vill ta lunch. Jag har ingen lunch. Jag kan inte ta den. Vi ska slå... Vem vill ha en kofi? Har ni sett min fina skybase? Okej. Okej, den där är ingen chans. Jag hinner inte ens komma tills de är döda. Inte jag heller. Du får mumma ner när du kommer. Vem vill göra en sån dubbelsnipe med mig? Jag kan. Ja, det är folk här borta som jag ska pusha. Jag tror det är helt skåd. Vad sa du? Jag vill. Nej, den funkar inte. Den funkar inte. Det var som en där. Jag kommer. Ja, nu är ni. Knocka alla 3. Jag tar den sista. Okej, ta den sista då. Alla på åtta. Okej, en låg här. Bra, ja. Hur många kills har vi nu så länge? 4. Jag har 8. Vi har 4. Hur många? 4, 8, 7, 5, 4. Vi har 24. Ja. Vi har... Så vi kan få 26. Nej, vi kommer få 26. Ja, de är på berget. Jag pushar med min skybase. Nej! Det var jag. Jag råkade vara där lite. Nej, det gör ingenting. Men jag trodde man skulle edita så. Jag skulle edita till dig. Pickaxe är någon av dem. Okej, pickaxe den sista. Ja, pickaxe. Jag trodde det var sista, så jag pickaxe han. Va? Ja. Sista är vi slipper, men där. Okej. Jag börjar gå dit och pickaxe han, så jag byter. Så jag taggar. Jag taggar han först lite bara. Vad kör han? Han var där, han byggde ut en träplattform. Jag tror han hoppade in i slipstreamen och flög iväg.
Då flög han. Och han är där, hallå. Visa. Här vid de här trallen. Han är vit, han är vit, han är vit, han är vit. Hej, två stycken fick jag. Hey. Snyggt.